Idag är det 6 månader sedan jag bestämde mig för att börja organisera om min YouTube-kanal och fixa till saker lite bättre. 6 riktigt roliga månader. Jag har hunnit med ungefär 20 låtar, 49 vloggar, det här är den 50:e, och några andra små filmer, till exempel en där jag filmade katten. Under de här 6 månaderna så har jag hela tiden försökt att förbättra mina filmer utan att det ska behöva kosta så jättemycket pengar. Jag tror att den största summan som vi, det vill säga i Platina Music, har lagt ut, det var på en ny dator för redigering, men då även för musikproduktion. Vi har också köpt några nya mikrofoner speciellt för video. Men annars så är det inte så jättemycket pengar som är lagt, men jag har ändå försökt jobba på att förbättra filmerna. Till exempel klädsel, saker som syns runt omkring och bredvid, det vill säga det som heter bildkomposition på filmspråk. I och med att det idag är 6 månader sedan jag la upp den första filmen, ja, inte den första filmen, men den första efter jag bestämde mig för att satsa lite mer på YouTube, så har jag bestämt mig för att nu blir det en ny start. Från och med nästa vecka så kommer det komma minst 3 filmer varje vecka. Fler låtar blir det, minst en i veckan. Det blir minst 2 studioinspelade vloggar där jag kommer att sitta så här och prata om något ämne som jag känner för att prata om, helt enkelt. Vad det blir, ja, det får ni se i nästa vecka. Måndagar klockan 17 kommer det att komma en ny låt, varje måndag klockan 17 alltså. Varje onsdag och varje fredag samma tid klockan 17, då kommer jag släppa studioinspelade vloggar. Och förutom det så växlar vi även upp på Platina Musics YouTube-kanal. Från och med den här veckan så släpper vi minst en ny film varje tisdag. En film ifrån helgen som har gått, helt enkelt. Och den här veckan så blev det faktiskt 2 filmer. Hoppa in på Platina Musics YouTube-kanal och titta på de filmerna. Gå också in och prenumerera på kanalen om du inte har gjort det än. Gillar du den här videon, klicka tummen upp och prenumerera om du inte redan har gjort det. Gillar du den inte, klicka tummen ner då. Alla reaktioner är välkomna. Och har du något speciellt att säga om den här videon, skriv en kommentar.